Här är ett trådlöst headset med väldigt hög ljudkvalitet. Följer med kablar, följer med en fixsändare med mute-funktion. Följer med mottagare med dubbelkrypterad teleutgång och CD-XLR-utgång. Batteri, en fin väska som en del säljer för 695 spänn. Den ingår här. Den här väskan. Nätaggregat följer med också naturligtvis. Mottagaren går även på 12 volt från bil- eller båtbatteri. Och du har volymreglage där då för hur stark utsignalen ska vara. Och den här kan du koppla både till en högtalare eller till en mixer. Och den här är böjlig. Headsetet är alltså böjligt. Det finns också en funktion här där du kan hålla på. Och sen här kopplar in i mottagaren. Här är sådana nackband så att du kan sätta fast den. Om du till exempel kör aerobics eller någonting sånt så kan du sätta fast den ordentligt. Spänna fast den på huvudet. Den här fixändan har ett bältesklipp som man kan sätta fast den i kjolen eller byxorna. Och den har också standby, alltså mute-funktion. Så att man kan muta den här med den här mittenknappen här. Jag försöker få den här att funka sådär. Och sen kan man ställa förstärkningen där. Mm, det var väl det hela. Och den här heter då så mycket som 171.837 och finns på www.billebro.se 171.837 på www.billebro.se.